Så ni ska inte ha en till? Jo, men alltså inte just nu. Provar jag på. Nej. Jag filmar nu. Men nu, hon får ju ha ett jobb nu. Nu har ett jobb. Ja, jag vet. Så hur länge måste ni jobba? Nej, jag tror inte det finns någon gräns riktigt så. Alltså, Man måste säkert jobba 3 månader för att få de pengar. jo, jag tror det. En gång till. Oj. En puss? En påskpuss. Han har schyssta gula mustaschen här. Ska han få en puss detta? Ska han få en puss?